Ja, men god morgon, god morgon! Kringlan igen från på grund av anledning. Vi är på Silver Ridge Peak och det är en arla morgon med förmodligen en vacker soluppgång. Vi befinner oss här och jag tänkte vi snavar upp här lite till sjön och kanske vidare uppåt. Så får vi se var vi hittar. Vi har semiautomaten med oss. Här finns det mycket flockdjur. Vi har den tvåpipiga buffelbössan. Och, hallå? Och vi har vårt pumphagel. Här var det en björn som lät. Hur som helst. Som alltid. Kaffe, ägg, bacon, bönor. Då kör vi! Nu ska vi se. Här kommer du rätt mot mig. Vad har vi för vapen mot dig då? Har vi något? Okej, det är... det var ju förmodligen fel vapen. Just det, jag skulle ju tätt med mig 243. Det var ju därför jag hade en tejpbit runt fingret. Så jag skulle komma ihop. Men en guld så här på morgonen. Ja, första rekylen och... men bra, pronghorn. Det kan vi ta med semiautomaten. Ja! Nu låter det som det springer omkring väldigt mycket folk här. Hallå? Ja, var den där björnen tog vägen? Jag skrämde väl bort honom. Men gud, vad fint det var här. Gryningssolen som... Ja, nu ska jag sluta svamla... Så fortsätter vi här genom skogen. En guld. Ja då! Jag har... En liten björn. Som gick in bakom bardisken. Nej, men som gick in här bakom... Den här lilla knallen. Ska vi... Hallå? Och så bison. Nu ska vi se här. Där har vi björnen. Glad. Jäkel. Tror vi på det här? Vad håller du på med egentligen? Kan du... Okej, du bara... Du rasslar iväg direkt, ja. Ursäkta att jag störde. Där. Nu är ni... Jaha, det var bison, ja. Just det. Självklart, det såg jag direkt. Ja, men det var då väldigt... Var det mycket djur runt omkring mig? Men inget som vill komma i... Eller det, ja, ska vi... Vi sätter två skott ditåt. Så får vi se om det blev någonting. Kringlan börjar känna sig lite otålig. Jaha. Här låg de säkert, eller stod och åt. Och du är en synnerligen arg björn. Hallå, kan du lugna ner dig? Kan du jäklar vad du ränner runt. Ja, men rumpa också. Ja, i alla fall, här har vi lite blod. Det här verkar ju lovande. Så att vi tar och följer det. Det verkar gå neråt här någonstans. Ja, men det verkar inte ha varit dåligt alls. Hallå? Om du bara håller det lite passiv här. Det var nog en liten jäkel vi sköt på. Eller liten och liten. En tvåa, det blev en silver.
En patentare, vi klippte den i ryggraden. Ska vi bara se, har vi laddat om det här? Vi har laddat om det här geväret. Då kan vi väl fortsätta. Vi fortsätter uppåt här. Så får vi se om vi kommer fram till den där lilla sjön kanske. Jaså! Lite pronghorn som står och visar rumpan mot mig. Kan du, eller ska vi... Okay. Vi tog ett skott där direkt. Det verkar som den... Hallå? Ja! Okej, okay. Ni får springa vidare. Ja, men du stassade ihop här, ja. Tog inte ett halvt kliv ens. Kanske en... Ja, det var också en guld. Ja, det var från dålig vinkel, så det där... Ja, okej. Okay. Gick ju i magen, levern och vänsterlungan. Men det skottet, det är vi nöjda med. Denna... Det var ett jäkla fnysande på... Jag förstår i och för sig att ni fryser. En liten hona där. Du får springa vidare. Medan vi går vidare åt det här hållet. Ja, men då är det ett jäkla kacklande. Ursäkta mig. Det är ett jäkla kacklande här framme. Kalkon. Absolut på, tror vi, 75 meter. Om vi sätter dig i alla fall då. Så. Och så gör vi en rush. Är det någon mer som... Här är man. Hallå? Vad håller ni på med? Är det du också där? Ja. Och du flyger... Ja. Du flyger iväg, men jag tror ändå att vi fick till en ganska bra kalkonslakt här framme. Ja, men se där ja! Det blir fågel till lunch. En silver, en hagelfnasa i... Ja, okej, det där var absolut mer än en hagelfnasa. Japp! En silver. En... Brons, du fick också smaka bly. Där har vi en guld på... Ja, okej, du fick också smaka bly. Ja, vi har två till. Det här är nog den bästa fågeln. En guld till. Det här är nog den bästa hagelsalvan rätt in i en skock med hönshjärnor som jag någonsin har skjutit. Okej, lite silver, lite guld. Två guld, va? Och så resten silver. Och en brons. Ah, härligt! Ja, men det är så cacciatorin ska utnyttjas. Ska vi se, är det något mer som... Här uppåt slänten. Nej! Då fortsätter vi med moralen i topp. Nej, men hej på dig du. Där står du och är rädd. Och jag har inget kikarsikte. Och det är rumpan mot mig. Men vi... Vi testar två skott ändå. Det verkar ju som... I alla fall ett av dem blev en träff. Och ni... Ja! Här stod ni åt, ja. Ursäkta att jag störde i frukosten, men jag har ett viktigt uppdrag. Och det är att se om det här blev en träff. Och i så fall hur bra den här träffen blev. Det är ju lite det vi är intresserade av. Det verkar som... Ja, det verkar som där är två vital hits. Och nu verkar det inte längre som att den här... hallå? Som att den här buffen gick ner. Utan den har gått ner.
En silver, den gick genom bägge lungorna och andra skottet gick genom bägge lungorna. En bison silver. Det, ja ja. Hallå. Du har inte riktigt fattat vad som hände med din polare, men visst, vi kan snubbla hitåt. Det gör mig absolut ingenting. Ja, men då har vi tagit oss upp till den här lilla bergsjön och där på andra sidan står... Har vi nu Searing? Ja, det har vi. Miss! Träff! Sen vet det... Fanken hur bra träff det där var, men... Det ser ut som... Ska vi ta ett till kanske? Nej! Det verkar som den stöp ihop där. Underbart! Då kan vi lämna vassen, de blöta strumporna och de blöta stövlarna och för den delen också de blöta byxorna upp till knäna. Då springer vi runt den här sjön och hoppas att det där blev ett hyggligt skott. Där uppe har vi i alla fall en puma med rumpan mot oss. Var det där klövdjuret tog vägen som vi sköt på? Det vet... Hallå? Kan du... Okej. Okay. Fick det dig intresserad? Ja, lite i alla fall. Där sitter du och ser... Men hallå? Ja, men... Åh... Det där skottet gick nog lite långt bak, tror jag. Ja, nej men var det där fina klövdjuret tog vägen med jättesmaskiga horn. Ja, spåren gick bara fram och tillbaka efter ett tag. Och till slut så fanns det inga spår. Jag undrar om det kan kanske ha varit, ni får rätta mig om jag har fel, att jag sköt den på gränsen utanför render distance och att den då på något sätt försvinner. Det vet inte jag. Nu går vi upp och tar reda på om det blir ett skott på den här puman. Ja, men visst blev det ett skott på puman, men jag tror inte att det blev så bra. Jag tror att den gick, ja, den gick långt bak. Den förvaltade vi långt ifrån bra. En sjua som vi hade kunnat göra bättre med. Jaja! Det är ingen mening att gråta över dåligt skjuten puma. Utan vi får fortsätta. Hallå? Var det något som kacklade här nere? Hallå? Det var en. Det var ett jäkla kacklande här nere. Du är på väg in för landning, hoppas jag. Välkommen ner på marken. Ja, det blev tyst ute i markerna och det verkar som att vi fick två stycken. Perfekt! Just eftersom nu den här lokatten, eller lokatt, puman inte gav så mycket, men det var ju mest mitt fel. Eller det var bara mitt fel. Så, en silver, en liten kalkon och så har vi en silver till. Den är på 7,8 kilo. Det blir en bra lunch. Då snubblar vi vidare norröver.
Ja, nu har det gått lite väl länge här. Och du sitter ju väldigt fint där och kacklar. Är det någon mer här nere? Hallå? Nej. Alltså? Nej, men skit i det då. Ja, plockar vi upp den här. En brons. Ja, oh, jag som tänkte vara lite mer dramatisk. Ja, ja, vi får väl jassa upp mot den här stugan som ligger en... ingen mer, ingen mer. Inte här borta heller. Hepp! Då rasslar vi upp mot den här stugan här borta och hallå. Inget där heller. Får vi se vad vi hittar på vägen. Annars så misstänker jag att det kan bli fågel till lunch. Det har fött upp fler än det har slagit ihjäl. Okej, mot stugan! Hallå? Nej, okej. Det här... Hallå! Det här skottet kan vi ta stående om... Ja, men åh, det var då rumpa också! Ja, snyggt var det inte. Men å andra sidan, det var ju en liten, det var en liten hona. Men det känns bra att få en rekyl i axeln till eftersom det har varit lite... aningen lite vag stiltje här. Nu går vi ner och ser om... Det här blev en i alla fall okej träff. Där borta har vi en björn i alla fall medan vi väntar på att... på att den där katten kanske ska jassa ihop. Hallå? Nej. Okej, du... du sprang iväg, eller jag sprang, du flög iväg dit. Hallå! Är någon mer här inne? Okej, vi börjar med katten och sen så, så letar vi upp björnen. Eller ja, vi tar det i omvänd ordning. Först tar vi björnen som ligger här. En silver rätt i högerlungan. Kalas! Perfekt! Kan knappast bli bättre. Jo, det kan bli väldigt mycket bättre. Och sen har vi en stuga här nere. Och förhoppningsvis så hittar vi katten på vägen ner mot stugan. Följ med här! Och här har vi katten således. Kamouflerat sig bra. En brons. Nej, det var inget bra skott. Ja, det kan vi inte vara så nöjda med. Men ja, det börjar ju närma sig lunchtid här. Ganska tyst ute i markerna. Men jag tror att vi har en stuga här nere. Någonstans så att det kanske kan bli lite kaffe, ägg, bacon, bönor. Då kör vi! Ja, men då så, mina damer och herrar, mina flickor och pojkar. Då gör vi ett litet, ja, en liten lunchpaus. I den här stugan. Hallå? Ingenting som är... Nej! Det verkar som om hela naturen har tagit lunchpaus. Men då så, gillar ni när på grund av anledning spelar Hunter Call of the Wild? Varför inte en tumme upp? Eller släng en kommentar. Tack så jättemycket för att ni har varit med denna förmiddag. Kringlan från på grund av anledning säger på återseende och... China.